Idag tänkte vi komma iväg tidigt så vi ställde klockan på 6 för att slippa den värsta värmen. Så idag börjar vi att köra upp mot Vesuvio för att käka frukost på toppen där. Det var frukost på det här boendet, men de som bor mer på det här bed and breakfast, de hade roffat åt sig det bästa. Så att vad vi har med oss är sötsaker i form av kaffebröd, skulle jag vilja säga. Med tanke på hur trafiken såg ut igår när vi kom till Pompeji så är det här helt fantastiskt att köra så här tidigt. God temperatur och lite trafik. Det kan bli lite hektiskt i Italien faktiskt i vissa orter. Ja, det här är alltså vägen upp på Vesuvio där vi tänkte att vi skulle käka frukost. Inga tecken på aktivitet från vulkanen idag, tack och lov. Här uppe kommer vi få en fantastisk utsikt, ser ut som. Och det är Neapel vi ser, för nu är vi på norra sidan av Vesuvio. Dessa betalstationer där vi inte vet hur mycket pengar vi har, vet inte vilka knappar vi ska trycka på, folk backar. Ja, jag vill ut ur den här stan alltså. Ja, vi kom ut från Neapel helskinnade och har kört motorväg i någon timme eller några timmar mot Rom till. Men nu har vi svängt av och kör österut upp i bergen mitt i benet på Italien. Ja, och där kommer Maria som är uttråkad på att köra stora vägar. Men ja, så kan det vara. Snart ska det bli roligare vägar att köra på. Vi åker igenom väldigt många mysiga platser och ställen och orter som man kanske borde ha stannat på. Maria brukar säga att det här kan vi ta på en egen resa. Så ja, ska vi lösa det så får vi börja och resa på heltid nu och bli riktigt gamla.
Det har blivit allt fler motorcyklar här nu under dagen när vi har kört upp mot bergen. Så att det båda har ju gått. Det verkar vara populärt att köra hoj här uppe i alla fall. Temperaturen har också varit skaplig. Den är nog lite under 30 grader idag, 27 eller någonting sånt där. Så det är helt okej körtemperatur också, får vi väl säga. Så här långt. Det blir nog varmare under dagen, men ja, så här långt är det jätteskönt. Då tog vi en genväg som visade sig vara grus en längre sträcka här, men det är ju vad vi tycker bara trevligt. Höger. Jag förstår att det är mycket motorcyklar på de här vägarna. Helt grymma vägar, men jag förstår inte riktigt, eller vi har svårt att hänga med i tempot med full semesterpackning på hojarna. Nu har temperaturen stigit igen och ligger runt 30 någonstans. Och hungriga börjar vi bli, så nu har vi sett på navigatorerna att det snart ska komma ett ställe där vi kan kanske få lite käk.
Här fanns det mat, men det är för mycket folk så att vi tar en bensträckare lite längre fram här och så fortsätter sen istället. Där uppe är det snö på toppen. Bra. Hade du vatten också? Det blir ingen mat. Vad det ser ut. Bara för att det finns en kniv- och gaffelsymbol på navigatorerna så är det långt ifrån alltid det finns en öppen eller överhuvudtaget befintlig restaurang. Så vi fortsätter hungriga och letar efter nästa ställe vi kan få riktig mat på. Yay! Pasta! Äntligen lite lunch. Det blir sent i alla fall, men nu får vi lite mat och så kan vi boka boende för natten. Det ser ut som att det blir ett par timmars körning till minst i alla fall innan vi kommer till boendet. Men det ska vi nog klara. Det blir en lång dag och nu är det jäkligt varmt igen också, men ja, det funkar. Man hör ofta talas om Toscana och pratar om det också, men hela den italienska stöveln på mitten tycker jag är helt fantastiskt. Det var en ny upplevelse där. Från Pompeji då så har vi kört igenom något som heter Campania, Abruzzo, Lazio och nu är vi snart uppe i Umbria, eller Umbrien som vi kallar det. Helt grym körning om man tar sig från kusten och till glesbygden och kör där. Det finns hur mycket vägar som helst, så det här är ju inte sista gången vi kör i mellersta Italien heller, det kan jag ju lova. Ska jag bak på ryggen också? Det räcker.
vet jag BMW 1200 GSA med lite rymd i tanken. Maria tankar 3 gånger, men jag behöver tanka 1 gång på samma sträcka. Nu är vi snart framme i alla fall. Idag har det blivit cirka 45 mil. Så det har varit en tuff dag i värmen, men det funkar. Och det boendet vi har bokat nu, det ska i alla fall ha pool, så det ska bli jäkligt gött. Ja, jag tog en bild, va? Så behöver du inte uppkopplad. Tog inte jag en bild på adressen, fick vi med namnet där också. Då slipper det vara. Agriturism Le Francesque. Det stod det på den första, va? Agriturismo Le Francesche. Ja, det gjorde det. Jag tror att det var på den första. Ja. Hallå! Här! Utsikten går ju inte att klaga på i alla fall. Och jag hoppas att restaurangen är öppen och man kan få sig en kall öl. Fick gå en liten bit. En bra bit för att hitta rummet. Desto godare ska det bli med ett pool sen. Oj! Okej. Nästan som i Indien med höga ben på allt. Sits på toan. Sits på toan och badkar. Var är AC-kontrollen? I don't know. Där. This will be good. Är vi nöjda? Ja. So far. Riktigt bra slut på dagen här. Lite språkförbistringar på restaurangen, men övriga gäster hjälpte oss så att vi kunde få någon god mat att käka i alla fall.